Christina Stevens arbetade med sin bil när en förskräcklig olycka inträffade, vilket resulterade i att bilen föll på hennes fot. Det hela orsakade så stor skada att hon blev tvungen att amputera den. Efter en lång återhämtning föreslog hennes vänner att hon borde göra en protes i Lego, och som ni kan se antog Christina utmaningen. Men huruvida Lego-protesen går att använda i det långa loppet kan diskuteras.